Lite slutsatser är utlovade och lite slutsatser ska det också bli. Vi har ju ett val att göra och jag tänkte gå igenom några saker som kan vara bra att tänka på när vi ska göra det här valet. Vad är det du ska göra för någonting? Om det är till exempel någon liten app eller någon webbplats så varför inte använda något av de lite lättare ramverken, de som vi normalt sett hittar i, i mellansegmentet här. Eh, exempel på sådana ramverk är Bootstrap, Foundation, Bulma och så vidare. Eh, varför inte ägna lite tid åt att åt att stifta lite bekantskap med hur jQuery fungerar eller något annat JavaScript-bibliotek för att hantera domen på något sätt. Eh, varför inte heller när du ändå håller på fundera på hur kan vi använda våra kunskaper i LESS och Sass- för att kunna mm, tweaka till vårt ramverk så att det blir precis som vi vill ha det med färg och form. Um, om du ska göra en stor webbapp så finns det... Ja, om, om, webb, om om fokuset på det du ska bygga är just mobila webbappar så har vi ju faktiskt en hel del skrivet i form av jQuery Mobile som är ett väldigt bra ramverk att använda sig av om det är mobila webbappar som vi är ute efter helt enkelt. Eh, om vi är på andra änden av skalan och det är något stort vi ska bygga så för stora ramverk så finns det en hel del andra ramverk som vi kan använda oss av. Sensa 2 är en av dem. Vi kan använda antingen bygga något eget ramverk. Det kan man definitivt göra också. Om vi ska göra en stor webbapp i POP så finns det ett ramverk som heter Laravel som är ett fantastiskt bra ramverk att använda just för utveckling av POP drivna webbapp. Eh, om vi å andra sidan ska göra oss något eh, lite mindre, en liten mindre mobilapp så finns det även där ramverk som vi kan använda oss av. Alpine JS och eh, Svelte är exempel på sådana ramverk som kan vara bra för mindre mobilappar. Jquery Mobile passar även in här. Kanske ska du göra en stor mobil webbapp och då finns det naturligtvis en del olika varianter av ramverk som vi kan använda som är mer av den fullskaliga varianten av ramverk. Här sticker ju kanske romverk som Sensha Touch 2 och eh, Sensha XJS ut. Eh, som är då fullskaliga stora romverk som innehåller troligen allt som du redan behöver. Om vi ska ta och kika lite grann på listan över stora och vanliga ramverk som vi har framför oss så kan vi väl säga att en sån lista kommer här. Längst upp på listan, det mest använda ramverket är ASP.NET. Därefter följer React, Vue, Express och så vidare. Det finns massvis med olika ramverk och vilket av ramverken som är mest populärt beror sig i väldigt hög utsträckning på vem du frågar naturligtvis. Här är i alla fall en undersökning som jag har läst och här har vi resultatet av en annan undersökning. På den här listan så landade Re eh, React längst upp följt av Angular View och Svält följt av en del andra. Eh, som du ser så berodde resultaten i de här olika undersökningarna på vem helt enkelt man frågar. Att välja ramverk är inte enkelt. På den här listan exempelvis så finns inte ens ASB.net med. Och på den andra listan så var det det mest populära ramverket så det beror sig lite grann på vilka man frågar helt enkelt beroende på vad som är det vanligaste ramverket. Men din uppgift var ju bland annat att välja just ett ramverk att eh, fortsätta med. och... Eh, vad du än ska bygga så kommer du troligen i alla fall att använda något ramverk för att göra det hela. Så varför inte kika lite grann på saker och ting som kan vara viktiga. In my opinion så är dokumentationen en mycket viktig faktor. I dokumentationen så kan du på Olika nivåer av pedagogiska sätt få reda på vad du ska skriva. I de flesta mellanstora ramverken så finns det färdiga kodexempel som du enkelt bara kan kopiera och klistra in för att få det på ditt sätt på din sida helt enkelt. Du tänker ut vilken layout du vill ha och kopierar valda stycken ifrån dokumentationen och klistrar in på din sida. Det är på det sättet man normalt sett använder sig av för att bygga just en sajt som använder sig av ett ramverk av något slag. Det finns ju utöver dokumentationen andra saker som kan vara viktiga, exempelvis licensformer. Men om vi håller oss på nivån med vanliga mellanklassramverk för HTML och CSS så är alla de där fria som vi har gått igenom i kursen i alla fall. Så alla de där är fria att använda sig av och det som kanske fäller avgörandet är just dokumentationen. Det går inte att understryka hur viktig dokumentationen är nämligen. Bra saker med att använda sig av HTML och CSS-ramverk rent generellt. Du får en väldigt snabb utveckling genom att du använder dig av färdiga komponenter som har färdiga stilar på sig. Stilar som kanske inte är exakt det du ville ha men stilar som definitivt funkar för de flesta i alla fall. De är inbyggda. Du behöver inte skriva någon CSS mer än kanske byta font och byta färgschema på saker och ting. Resten lämnar vi till ramverket. Du kan göra en enorm webbsida med tio rader CSS kod som du har skrivit själv och de CSS koderna kommer troligen att bara vara fonter och färger på saker och ting. Resten lämnar vi till ramverket. Det är väldigt Kompatibelt. En sak som vi kan säga om dessa ramverk är att de är väldigt duktiga på att se till att vi har en konsistens över olika sidor. Att webbsidorna som vi tittar på är gjorda på ett väldigt bra sätt. Vi följer standarder rakt upp och ner. Så om du använder dig av ett HTML CSS-ramverk så får du en standardiserad kod som funkar på olika webbläsare, olika operativsystem och helt enkelt olika användningsområden. Alla ramverk som vi har kikat på är responsiva. Vi hittar inget ramverk i mellansegmentet som inte har responsivitet som en grundbult i hur det ska fungera helt enkelt. Att underhålla en sida, att skala upp en sida som är byggd på ett ramverk är mycket, mycket enkelt. I och med att vi hela tiden använder standardiserade koder och komponenter på våran webbsida tack vare ramverket så blir det väldigt enkelt att underhålla webbsidan och väldigt enkelt att skala upp webbsidan om vi plötsligt behöver en enormt stor sajt med enormt mycket besökare på den. En fördel med att använda sig av HTML och CSS-ramverk som vi definitivt inte ska sticka under stolen med är gemenskapen och dokumentationen, communityn runt det hela. Normalt sett så finns det en väldigt stark community samlad runt respektive ramverk och eh, de här hjälper gärna till att svara på frågor som du kanske har och kanske nästan inte har. Så det finns massvis med fördelar med att använda sig av HTML och CSS-ramverk. Men naturligtvis finns det ju baksidor av även användandet av HTML CSS-ramverk. <kört> Först på listan får jag nog säga att nackdelen är lärandekurvan. Att lära sig ett ramverk kan vara lite bökigt i alla fall första gången. Alla ramverk använder sina egna ord på saker och ting. Låt oss ta ett litet exempel. Jag har skrivit någonting och jag vill ha lite marginal ovanpå det. <hör> Låt oss säga att det är en rubrik till exempel och jag vill ha lite marginal ovanpå rubriken. Om jag hade använt mig av det gamla vanliga sättet så hade jag helt enkelt hoppat in i min CSS-fil och skrivit eh, header 2, margin top 2, rems till exempel. För att få lite luft ovanpå en rubrik. Jätteenkelt. Det är gjort på tio minuter. Eller tio sekunder menar jag. Inte ens jag skriver så långsamt så jag behöver tio minuter på mig att skriva det där. Eh, om vi är å andra sidan. Använder ramverket bootstrap. Då behöver jag läsa in mig på dokumentationen för att ta reda på hur gör man lite marginal på toppen av saker och ting. Jag kanske behöver leta ganska länge. Jag kanske behöver leta i fem minuter för jag hittar att ordet var säg MT-2. Om jag använder foundation så kan jag även där få behöva leta i fem minuter före jag hittar att det heter exempelvis Spacing Upper. Och använder jag Bulma så kanske jag behöver leta i ytterligare fem minuter för att få reda på att det heter Margin Top. Så det får jag nog säga är den stora nackdelen, den stora akilleshälen med ramverk. Första sajten du gör i ett ramverk tar tid därför att alla ramverk använder olika ord och uttryck för att göra precis samma sak. Första sajten tar lång tid, andra sajten går betydligt fortare och den nittonde sajten du gör med samma ramverk, den går väldigt fort att göra. Du behöver nästan inte ens slå i dokumentationen för att få reda på det. En annan liten nackdel kan vara det här med överflöd av funktioner. Många ramverk är väldigt fullskaliga av naturen. De har stöd för 10 000 olika CSS-klasser. Du kanske använder 100 i ditt projekt. Du använder alltså bara en liten, liten del av det som finns, men allting måste laddas ner till din sida för att kunna använda det. Det gäller naturligtvis inte alla ramverk, men det gäller i alla fall de flesta ramverk. Lite begränsningar. Ja, en del ramverk kan ju ha lite begränsningar vad det gäller hur designen ska se ut och hur designen ska funka. Om du speciellt har en komplex design i åtanke så kan det ju vara mer eller mindre svårt att realisera den här layouten i ett praktiskt exempel på just din sida. Så visst har vi en liten nackdel där. Men jag brukar tänka som så att eh, hela anledningen till att vi använder ett ramverk är att förkorta ner tiden från det att beställningen kommer till dess att jag kan leverera till kund. Ramverk är ett mycket bra sätt man kan använda sig av för att korta ner den här tiden. Kanske måste jag inte göra en eh, Ursäkta svordomen, Pixel Perfect webbsida för att leverera till kund. Kanske funkar det precis lika bra med någonting som nästan är exakt som kunden hade tänkt sig. Om fakturan kan bli avsevärt mindre genom att använda ett ramverk så är det definitivt värt att fundera på det. Naturligtvis ökad filstorlek i och med att vi använder oss av ett ramverk för att bygga våran sida så är det saker och ting som faktiskt inte används på sidan som kommer att behöva laddas ner. Så vi kan få eller vi kommer att få en lite ökad filstorlek. Nu kan det dock sägas som så att alla ramverk i mellanklasssegmentet har en ganska låg filstorlek. Du behöver nästan bara göra en bild en 7-8 pixlar smalare för att tjäna in tiden det tog att ladda in det där ramverket. Så det där ökad filstorlek är en sanning med modifikation om du frågar mig. Och en liten lista över vanliga ramverk och var vi kan hitta dem någonstans. Bootstrap, mycket vanligt ramverk. Du hittar den på getbootstrap.com. Där finns även dokumentation och allt annat. Foundation. Om du surfar till get.foundation så landar du på Foundations sida. Kan nämnas att det finns eh, två varianter av Foundation. Det finns Foundation for Sites. Och det finns Foundation for Emails. Den du vill använda dig av när du bygger en sida är, hör och häpna, Foundation for Sites. Bulma.io är platsen där du hämtar hem Bulma. Tailwindcss.com kommer att ge dig massa information om hur just Tailwind fungerar. Materialize CCS. Eh, Pure CSS. Och eh, slutligen sist på listan nästan utom tävlan. Getskeleton.com för just det där ramverket. Så där, kära du. Det där var mig en riktig genomkörare i hur olika ramverk är uppbyggda och lite runt saker du behöver tänka på när du väljer ramverk. För att välja ramverk, låt det ta tid. Ditt val kommer nämligen att avspegla sig på hela din utvecklingsprocess och slutresultatet likaså. Så låt dig gärna ta lite tid med att välja vilket ramverk du väljer att ha. De flesta ramverk som vi kommer att använda oss av i kursen är de här ramverken som befinner sig i mittensegmentet på listan över ramverk. Det där vi hittar de vanligaste HTML, CSS, Frontend-ramverken som Bootstrap, Foundation, Bulma, Tailwind och många, många andra. Så där, nu tycker jag vi tar och fortsätter med den här dagen så har det gått på dig och hej sägs.